Nu är jag tillbaka, fast jag inte borde sist skrev något kvick förut. Det jag kan bara återberätta lite vad som har hänt nu. Det är varför jag är på, vid polisstationen, för polisstationen är lite här borta. Och off cam så blev jag kidnappad utav två snubbar på motorcykel som tvingade mig att göra massa stunts och grejer för deras YouTube-kanal typ. Så de testade att slå mig i huvudet med en, med en, vad heter det, golfklubba. Däremot så gav de mig pengar för det, för varje video. Men jag höll på att dö liksom hela tiden. Okej, men jag har inget fordon och jag kan tänka mig att senast Joven var här, då var han vid sjukhuset. Så vi kanske får gå till sjukhuset. Åh, jävlar, vänta, vad fan är det som händer där borta? Ey, yo! What the fuck? Vad är det du håller på med? Flytta på min motorcykel. Jaha, ja. Behöver du hjälp eller? Ja, det ser ut som att det trasslar lite. Jag är inte så bra på det här med motorcyklar va? Nej, men är du stark nog att putta den lite då? Ja, det kan jag göra. Oj. Så ja. Oj. Ja, nu går jag härifrån. Nej, jag kommer få blöda! Hjälp mig då för fan! Vem är det här? Allan, är jag det blöder. Allan, herregud. Ja, det var en motorcykel här som sprängde mig. Herregud, Allan. Aj. Allan sprängde mig rakt på knäskålen. Allan. Ja. Du nämner inte ett knyst om att jag har varit där, okej? Okay? Men du ska ju bara rädda livet på mig. Ja, men mina kollegor kommer fråga vad som hände och grejer. Jag bryr mig inte. Jag vill bara rädda dig, Allan. Åh, tack så mycket. Du är verkligen... Så nämn ingenting. Du var aldrig där heller, förstår du? Ja, nej, men det förstår så jag. Så har vi ingen trassel sen med kollegorna. Inte ett ord om vad som hände. Absolut. Du får förklara det där inne. Vi får se. Så jag slänger in dig här. Aj. Kan du checka in där nu? Jajamän. Tack för hjälpen. Åh, stackars lilla Allan. Ja, herre jävla. Åh, vilken jävla explosion. Åh, hej. Är du med dig, Allan? Jag ser ju ovanligt frisk ut för att precis ha blivit... Nej. Nej, jag mår verkligen inte bra. Ja, jag hörde ju explosionen borta från kontoret. Det var ju för jävlig explosion. Ja, det är smalt som fan du. Man blir ju döv där borta. Ja. Aj. Vad fan, du fällde krokben på mig, din jävla. Nej, det var du som fällde krokben. Nej, det var det inte. Aj, vad fan, jag kommer inte upp. Jag har fastnat helt i trappan. Men Allan. Hjälper du mig upp? Nej, men vad fan. Aj. Åh, tack så mycket. Jag satt fast i med skosnören där. Okej, nu säger vi så här. Nu tar vi det jävligt noga. Kom här. Vad fan har jag gjort nu då? Nej. Nu jävlar ska det i business. Yes. Vi ska iväg en bit här nu. Okej, kommer en kollega så kommer jag skrika på dig och hoppa ur bilen. Och då har jag stannat dig för att kolla vad du gör här, okej? Ja. Grejen är så här. Du behöver pengar, eller? Ja, det skulle man kunna... Jag fick faktiskt lite pengar idag. Jag gjorde de där YouTube-grejerna, vad du... Så fick jag några tusenlappar. Hur mycket var det? Ja, det var nog 3-4 tusen tror jag. 3-4 tusen, det är ju inte värstingpengar direkt. Jag hade ju tänkt att vi kan ligga mer åt miljonhållet. Miljoner? Inte miljoner än kanske, men jag tänker mig så här. Du rånar ett hus med de här dyrkgrejerna som jag gav dig. Och jag och min kollega kommer och kör förbi. Och vi frågar dig om du har gjort någonting. Du svarar såklart nej. Det du gör då är att du ger oss dina grejer som du har rånat. Sen kan vi hålla dem tills du behöver dem helt enkelt. Och om det kommer en kollega, han kommer inte söka igenom oss. Han tror ju på oss som ett blint får liksom. Han tror ju på oss som ingenting. Ja, det så tror jag att, säkert. Så att det blir ju en jävla kupp det här. Men det kan bli en jävla vinst till slut va. Du kommer helt enkelt bara välja ut vilket hus du vill. Vi kommer behöva vara i närheten från början. Och så ska du ge oss alla dina rånjuveler och allt det där. Och så får du tillbaka dem sen. Okej då. Ja, men det låter ju ganska bra. Ja, miljonbelopp sa du med va? Ja, det kanske inte blir en miljon första gången. Men funkar det här, då kan vi fortsätta. Jaha, men det låter ju suveränt. Jag ska släppa av dig här borta. Och så hittar du någon hitchhike till torget, okej? Okay? Säg bara torget så vet de vad du menar. Torget, okej. Sen på torget så får du hitta någon där och fråga om att hyra en bil. Så hyr du en bil, okej? Okay? När du har hyrt en bil, då kommer jag antagligen ha en mobil och sms åt dig. Då kan vi ta det därifrån, okej? Okay? Ja. Så att jag kör fram dig här och så kör jag till stationen. Ja, så här någonstans...
Och jävla, där var kollegorna. Hoppa i bilen fort innan någon kollega säger. Ja, ja, ja. Får tänka på att jag är gammal man. Ja, ja, ja. Så det du ska göra nu är att hitta någon. Och hittar du någon så ber du dem att visa dig vad man kan hyra bilar, okej? Okay? Jaha, ja. Vad man kan göra det nämligen. Ja, jag ringer dig snart. Ja, gör så. Ursäkta mig snabbt. Jag har bara en snabb fråga. Vet du vart man hyr ut bilar här någonstans? Nej, jag vet inte. Nej, ja, det var lite tråkigt det då. Nej, men då... Ja, då var det inget då. Och du kan klättra du. Ja, det är bra då, så länge. Ursäkta mig. Hallå, ja? Jag har en snabb liten fråga om du har någon koll på detta. Jag skulle hyra ut en bil till att köra lite grann, men jag vet bara inte vart man gör det. Ja, men jag kan köra dig där om du vill det. Ja, vet du vart det är någonstans så tar jag gärna en liten... Jamensan. Jag har inte så mycket pengar, men jag kan ge dig något annat kanske. Ja, visst. På med säkerhetsbältet. Ja, tack så mycket. Jag har försökt att leta efter någon där hur läget som helst. Ja, det är inga problem. Det är här inne du kan hyra ut en bil. Jaha, ja. Ja, men då får jag tacka så jättemycket att du kunde vara så bussig av det och visa det. Vill du ha något för det kanske? Nej, det är lugnt. Ja, men du, då, lugnt. Det uppskattas jättemycket. Du. Fler som dig behövs här i samhället. Ja, men du får det så bra. Det är samma. Hej då. Hej, hej. Jag vet inte vem jag åkte med här. Han sa aldrig sitt namn ens, tror jag. Panto eller Bison? Lämna tillbaka fordon. En Panto då, antar jag. Den är ju billigast. Bort, men vi lånar oss en Panto. Oj. Lånepapper. Åh gud, vilken fräsig liten. Ser nästan ut som barnbarnens sådana här inga mopedbilar. Det här var ju en fantastisk bil. Oj, nu ringer någon. Tjena, Alan. Ja, hallå, ja. Hur går det? Ja, men det går bra. Jag har precis fixat en bil här. Fan, vad härligt att höra. Jajamän, vart är ni någonstans? Vi är på station just nu. Vi måste ta oss bort. Det är väldigt många poliser inne, så jag känner nästan att men det är jag, ett jag, mission alltså. Jag står ju precis utanför stationen. Ja, du gör det. Fan, vi drog ju åt helvete nu precis. Jaha, ja, det var ju... Okej, Allan. Gör så här. Ta dig till Grove Street. Vet du var det ligger? Ja, jag tror det var någon som... Gangstrarna bor där. Ja. De sa att jag aldrig skulle röra mig i de kretsarna. Ja, postkod... vad är det? 90-91. 91-03. Ja, det ska jag kolla upp. Ja. Ja, vi står där och väntar på dig. Jajamän, då kommer jag snart. Ja, ha det gött. Puss och kram. Åh, oh, herregud. Vad är det jag har gett mig in på? Ja, nu borde jag snart. Men det här jävla GPSen, va? Ja, hallå, ja. Okay, så här. Jag kommer ta lite pauser medan vi snackar här bara för att lyssna på radion om de säger något speciellt här. Så att, ja, jag får ursäkta för det. Så här, det vi ska göra är att om du tar den här bilen och skjutsar mig till andra sidan så möter vi upp Angus där. Absolut, okej. Okay. Nu kan du skita i alla regler och sånt. Jag ser ju på kartan, eller GPSen. Höger igen. Och så höger igen här. Okej. Okay. Så parkera... På parkeringen här. Ja, det är uppe på uppfarten, ja. Ja. Så, okej. Okay. Nu skiter vi i den bilen så länge, okej? Okay? Jaha, vad fan skulle jag med bilen till då? Våran... Ja, men du ska ha den sen. Det vi ska göra... Kommer det någon... Då pratar... Vad pratar vi om då? Jo, vi pratar om att jag känner igen dig från tidigare, okej? Okay? Jaha, ja. Vi har stannat dig. Vi har stannat dig. För du var ute och gick här, okej? Okay? Ja, det är okej okay då. Ja, okej, okay, Angus är också med på det. Det vet du. Ja, så att kommer det någon, polis eller civil, så ska vi oavsett vad säga att jag stannade dig för jag kände igen dig för ja, du vet det där som faktiskt hände att ja, du hade snott bilar. Ja, däremot så har du ju inte snott bilar för jag säger ju bara att du ser ut som han som gjorde det, men det var inte du. Ja. Det som är viktigt nu är att du har sinnet skarp, inga jävla lallerier. Ja, det har varit en jävla massa lalleri med dig innan, Allan. Nej, du lallerier nu? Men, nej, det där tycker jag inte. Nej, det där. Nej. Jag vill inte lalla runt någonting. Tillbaka, back to fucking business nu, okej? Okay? Jag kommer att vara i telefon med dig hela tiden, okej? Okay? Ja. Vad fan gör Angus? Ska vi hjälpa han? Jag kan ta han om det är så. Det är ingen fara för mig. Va? Angus? Säger i radion att han blir rånare. Va? Vet du fan vad han snackar om. Ah, ja, okej. Okay. Du kommer råna ett av de här husen, ser du de här? Bam, bam, bam. Vi kommer inte snacka om någon rån, utan du var här och knacka på om det är någon som frågar. Jag ska visa dig här. Du har fortfarande lite spänst i kroppen, va?
Ja, det är klart jag har lite spänst. Kolla bara på det här. Hej! Hej! Jag håller fortfarande i kroppen, baby. Det märks alltså. Ja, det är sannoliken. Men Allan, kom här. Ja, ja. Så kan du klättra över här. Ja, okej. Jag slösar ju all energi på allt det där. Ja, så. Okej, så du kommer råna ett av de här husen. Angus har skapat ut alla husen. Okej, så du kommer få ett verktyg av honom. Avancerad dyrk. Eller det har du redan kanske? Ja, det har jag redan på mig. Okej, skruvmejsel har du det? Ja, det har jag. Ja, det har du med. Okej, fan nice. Du kommer använda de två verktygen. Ta in i kanske det här huset eller något. Sen springer du exakt den vägen. Kommer du ihåg det? Har du bra minne? Jag är lite osäker faktiskt om jag tror eller bara vad ja, nu. Vi kan ta det igen. Ja, det hade varit bra. Ja, jag visar. Ja, ja det var över här bara. Då ska jag komma ihåg att här ska man gå. Nu vet du vad jag kan göra. Jag lägger en liten drill här så det är lite blött kanske. Så kommer jag ihåg vart jag har pissat. Nej. Nej. Fan, då lämnar du DNA efter din även. Ja, det var ju lite dumt. Det var... Ja, men jag säger så här. Att ett rån är ju inte lätt. Alltså så här, du kommer inte bara kunna gå in och vara klar. Du måste också hitta grejerna där inne och sådär, okej? Okay? Ja, så det... Så händer det någonting, då kommer vi inte hjälpa dig. Alltså så här, vi kommer inte komma in och hämta grejer hos dig. Nej, men det här du... Bära juveler. Ja, men det här löser jag. Inga problem. Ja. Vi får skynda på nu snart, för det blir snart mörkt och då... Ja, Angus, är du redo? Vi kommer helt enkelt ringa dig när det är dags, okej? Jajamän, det löser så jag. Så om någon kommer nu medan du står och väntar så... Ja, du stod här och bara väntade på Margit eller någonting, okej? Absolut, absolut. Ja, så att... ja, vi ses. Nu kommer någon här. Det gör vi. Ha det bra! Ja, ha det. Ja, skön prick den är. Ja, nu ringer de. Ja, hallå? Tjenare, Allan! Hej. Jag kan säga så här att det är green light och köra igång. Ja, så du, då är det dags för mig att köra då. Ja, vi kommer vara de första på platsen för vi står ju här och tankar och tar det lite lugnt här på stationen. Ja. Ja, jag smiter det nu då. Yes. Ja, då ska vi. Hur fan gör man? Nu ska vi. Jaha, ja. Nej. Okej, nu fick vi pågående... Nu fick vi pågående... Jag vet inte hur man gör här, chatten. Jag vet inte hur man gör. Jag kan inte röra någonting här. Det var inte bra. Om någon annan kommer och tar det där... Okej, nu åker våra kollegor. Nej, jag måste härifrån. 31, 82, 82... Ja, jag vet inte hur man låser upp dörrarna. Senaste inrådslarmet precis också där jag kom. Nu kommer de. Ja, nu kommer vi. Alltså, du springer ifrån bara. Springer. Abort mission. Vart fan har jag biljäveln nu då? Och det är en polis där! Var det ni eller? Nej. Det var inte ni. Då måste jag tillbaka till Gråstig. Nej, är det ni? Nej, det är massa... Nej! Det är massa polis. De är överallt. Ja, vad gör du? Jag måste härifrån. Nej, jag måste. Dra. Okej, spring ut nu och ta bilen och dra. Nu. Nej, jag ser ingenting ens. Alltså. Är det han här eller? Nej, vem är det? Jag har bilen. Nej, det är en träskalle va? Ja, det är nog en träskalle. Okej. Jag åker härifrån nu. Jag åker åt fel håll. Ja. Helskottan. Jag måste vända om. Okej. Kör lagligt. Allan, är du kvar eller hur? Ja, jag är här. Okej, Allan, alltså mannen. Vad händer? Jag är på väg till, vad heter det? Ja, till flygplatsen, ja. Men, ja, varför kör du till flygplatsen? Du har ju inga grejer. Du tog ingenting. Nej, ja, men jag trodde jag skulle göra det oavsett vad. Ja... Vad menar du nu? Nu är det lite dålig täckning här. Jag åker under lite broar och grejer. Vänta, det är möte nu. Jag kan säga så här, Allan. Det ska vara möte och alla ska vara med på det här mötet. Så du skulle kunna göra ett till försök, men då har du inte våran hjälp sen, bara så du vet. Jaha, ja. Men jag förstod bara inte hur man gjorde. Jag drog den där mackapären, men den bara rörde sig upp och ner, men det... Hände liksom inget. Ja, jag vet. Det kan vara svårt. Ja, men jag tänker att om du ger det ett till försök så går vi på... Så kommer vi tillbaka sen när vi är på möte. Slår du en pling innan jag åker då? Eller innan jag kan smsa dig. Jag kan smsa dig lite... vad ska man säga? Lite info. Ja, det hade varit underbart. Ja, lägg på nu så länge. Ja, okej. Åh, herre min Jesus. Vi fuckade upp vårat jävla mission, alltså. Fan chatten, vi fuckade upp det totalt. Alltså grejen är att jag bara kört på kontroll innan. Så jag har aldrig fattat hur man gör på liksom med tangentbord och mus liksom. Okej, nu har jag fått ett sms här dock. Vi parkerar lite snabbt här. Oj, men vad i helvete, hela fridens namn. Nej, här måste jag ifrån. Nu, nej, det är det här. Nu. Hallå, kommer ju få mig arresterad. Vad var det där om? Det är någon annan som gör rån, ja. Vad fan? Han snor ju våra jävla cash, mannen. Okej.
Ah, jävlar. Hejsan, Allan här. Det verkar som någon annan gjorde inbrott här borta, MVH. Skriver som gamling med. Vadå, det är bra. Men gör inte ditt än. Men kommer de inte komma hit efter mig? Okej då. Då gör vi väl så. Ta en liten selfie till honom. Så här riktigt så här old man bara. Är på standby. MVH. Är på standby. Han försöker vara lite så här hip och skriva lite sms liksom så här och skicka lite bilder och grejer. Okej, jag fick precis sms:et om att det är dags att köra. Okej, A och D. Nej, det fungerar inte. Nej, den bröt sig av. Va? Vadå, är det bara fortsätta tills det... Vadå? Va? Vadå, hittar rätt? Nej, nu, de kommer eller? Jag fattar inte, det har ju gått ett larm måste göra. Jag fattar på riktigt. Vad fan är det för fel på den jävla dörren? Vad fan? Vad är det jag gör? Du kan ju aldrig... Bro, kört Skyrim. Nej, mannen, alltså det här går inte. Du måste hitta exakt rätt vinkel på vänster sida. Bro, så jag ska dra den hitåt. Och sen... Nej, det är kört. Alltså, vad fan? The fuck? Men vad fan sätter de sig i det här sätet för? Allan, vad håller du på med? Herre jävlar. Vi måste härifrån. Jag har fuckat upp vad han har skrivit. De gick av. Värdelösa låsdyrkmackapärer. Allan, vad fan? Men vad fan ska jag göra då? Lugn i backen, lilla du. Du gav mig dessa dyrkdelar och de fungerar inte som de ska. Jävla idioti, va?